äntligen dags för mig att visa er runt i vårt lägenhet. Alltså som jag väntar på det här, men alltså varje dag som jag tänkt att idag har jag tid att filma, så har det varit jättemulet ute och jag vill ändå att det ska vara ljust så att det syns bra i lägenheten utan lampor, att jag vill som inte sätta på lampor så att det blir gult. Så ja, här är vår dörr med vår nyckelhållare och när man kommer in ser det ut så här. Skåp, en byrå, lite sån här tidningskorg och när man då går till höger så kommer man in i vårt sovrum. Dun, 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 dun. Vårt sovrum. Här hittar ni min och Jonas säng. Där ovan är det en hylla som jag ännu inte är klar med, så ni får ursäkta den. Här är en bebis där, men här, alltså här är bara en köpt ram med den där färdiga bilden i och samma i den där guldramen, så där ska jag ha fixat den nu. Så det är inte klart. Här ser ni lite blommor, en gitarr och det här är då Jonas sida av sängen. Spegel, den har ni sett många gånger när jag har fotat mig själv. Och den här blomman är så fantastisk. Älskar blommor, vill ha fler. Sen går vi över då till min sida som är här. Och ja, så där ser det ut. Och hela den här lägenheten, jag har då träningskläder på mig för jag ska snart iväg och träna med Jannike. Tvättkorg, smyckeskåp, smyckesbord eller vad man ska kalla det för. Och överlag den här lägenhetens tema eller vad man ska kalla det för så går i vitt. Och vad ska vi säga, jag skulle vilja kalla det för vardagslyx för att vi har nästan inte köpt någonting, inte av möblerna i alla fall. Vi har fått och vi har tagit hemifrån och så vidare. Och målat upp, köpt någonting från loppis. Men det mesta av våra saker så är faktiskt sånt som jag har hittat hemma. Så det är jag väldigt nöjd med. Och ändå tycker jag vi har lyckats få en väldigt ljus och härlig lägenhet. Som ändå känns väldigt hemtrevlig och lite kanske lyxig till och med. Att här så jag vill ha en blandning mellan lyxigt och hemtrevligt. Här är då min favoritbyrå som har varit min pappas när han var liten. En stol hemifrån, lite ljusprydnader och sånt, en spegel och en ram med någon blomma i och lite blomblad hittar man överallt i vår lägenhet just nu för det tycker jag är så himla trevligt. Yes, men från farstun nu då går vi vidare in i vardagsrummet och här hittar man då en pall där jag alltid har min väska, en bänk där man kan sätta sig och lägga på sig skorna. Hyllplan med glas, itala glas och så vidare. Lite smått och gott. En stege med ett ljus på. Och sen här hittar man en sån här, vad heter det nu? Alltså Jona håller på att göra typ cider, äppelsider av våra höstäpplen. Så här som också bubblar ifall ni undrar vad som låter här i bakgrunden av videon. Men här ser ni då våra bokhyllor. Jona älskar whisky, så här hittar man också väldigt många whiskyflaskor. Men sen överlag är det väldigt mycket glas och prydnader och sånt som man har fått eller som vi har fått i förlovningsgåvor och studentgåvor och så vidare för deras presenter. Julklappar och sånt. Att vi har som inte köpt någonting av det här som står här på hyllorna utan det är sånt som vi har fått i gåvor. Sen fåtöljen, jag ska ha nya kuddar till den för jag är inte nöjd. Jag har inte liksom fått till det ännu. Så här ska ännu fixas. Och den här ska nog få någon annan plats för jag tycker inte att den passar här. Och där ser ni någonting jag skulle vilja ha ur Jotex-kalendern. Det är liksom en gardin med en julgran på och en ljuslinga i. Så det ser ut precis som en julgran. Och den skulle jag vilja hänga här i fönstret för att vara ärlig. Men vi får se hur det blir. Han är bara 35 euro men ja, vi får se hur det blir. Sen här då en sån här lurvig liten matta som vi skulle måste tvätta. För han ska vara vit, men han, som ni ser är han grå. Jag var i förrgår och kollade kemtvätt.
Men det skulle bli typ och kost lika mycket för kemtvätt av den här mattan som en ny sån här matta kostar. Så ja, jag vet inte riktigt. Om ni har tips på hur man kan tvätta de här mattorna själv, så tipsa gärna, för jag vill få den här ren. Alltså han är hemskt shit in. Vår soffa med lite kuddar, ett litet bord. Och vad har hänt där? Där ser jag, nej, det är någon, det var någon smuts. Jag tyckte att det hade spruckit där bordet, men det var bara någon smuts. Yes. Ja, lite prydnad där. Där är lite spegel av väggramar och sånt. Lampa. TV-bord från loppis. Ja, soffan har vi köpt och fått öl igen. Det är någonting vi har köpt. Det här har jag tagit hem ifrån det bordet och sen har jag spikat på lite plankor själv och fixat och målat och sådär. Yes, TV-bordet är från loppis som vi har målat om vitt. Och sen är det prydnader som jag har tagit hem ifrån. Den när jag fyndat på loppis och ja, mycket loppisgrejer. Det är egentligen bara med sådana här ljuslyktor och sånt som vi har köpt till någon matta och ja. Den här mattan är hemifrån. Bordet är loppisköpt som vi har målat vitt. Stolarna har vi fått av våra, eller mina svärföräldrar. Men de skulle jag vilja byta ut. För det första håller de på att gå sönder. Och sen gillar jag inte den här kombinationen av stolarna och mattan. Så jag är på jakt efter nya stolar. Men skulle helst hitta på loppis då såklart. Så vi får se hur det blir. Här hittar man lite prydnader, växter. Jag älskar växter så försöker ha så mycket som möjligt. Men tyvärr så vill de dö när jag är hemma på lov. För Jona är tyvärr inte så bra på att ja, komma ihåg sådana saker som att vattna blommorna. Men, vad kan man om det? Ja, sen har vi då från vardagsrummet så går det i direkt anslutning till köket. Och jag ska backa lite så ni ser. Så här ser det då ut. Där har vi en klocka. TVn. Där är alltså tamburen. Där var väggen med prydnader och så vidare. Så här är som två öppningar. Att man slipper att gå runt den här väggen. Och ja, här är då köket. Här var ju det vi föll för. Ett stort rymligt kök, mycket förvaring, ljust och härligt, snyggt, inrätt. Ja, det var det här vi föll för helt enkelt när vi ville ha den här lägenheten. Och lägenheten så är 68 kvadratmeter. Så ganska stor tycker jag nog och väldigt bra planerad tycker jag nog. Och vi betalar 860 euro i månaden, alltså det här är en trea då. Så, där har vi då kylskåp och mer förvaring. Där har ni allt sånt, mixer, kaffekokare, brödrost, mikrovågsugn. Så det där är fulhörnan om jag skulle få säga som jag själv tycker. Men ja, vi ska väl allihopa ha kaffekokare och så vidare. Så man får väl bara godkänna det. Och där är lite växter och lite müsli och kryddor och ja, spagettiburk och så vidare. Så där ser det ut där. Sen när man går då vidare här så är det en liten byrå som jag fått av min mamma som hon också hade när hon studerade. En skohylla som min ja, jag undrar, den har kommit hemifrån i alla fall. Och så den är bara någon, alltså ja, det här är också sånt som jag har målat vitt som jag har fått hemifrån. Och här kommer man alltså ut i hallen då igen. Så nu då när man ser på dörren här så har vi då alltså köket till höger och när man kollar till vänster så är det vårt kontor. Dun, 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 dun. Så här är vårt kontor och det har ni inte sett förr. Här har vi då sminkbordet som våra kunder också får sitta på när de kommer för en make-up-skola. Och här sitter jag även själv och sminkar mig. Att jag orkar inte ha mitt eget smink någon annanstans utan kör alltid ett så är det enklast. Lite gröna växter och där har vi en hylla som jag tror jag är klar med nog. Kanske någonting. Ja, den där mittesta ramen har ännu inget motiv, men det ska väl nog fixas snart också.
En lång bänkskiva så både jag och Jona ryms där, eller då Robert eller Heidi när de är här och jobbar. Ja, lite marmorunderlägg. Såg ni där i vardagsrummet också. Så där ser fönstret ut och så där har vi en bokhylla med både mina skor och sen sånt som hör till våga. Lite papper och mappar och kuvert och smink och kataloger och logon och ja, massa sånt. Och där ser ni, där var vi tar emot kunder när det gäller till exempel ett första möte för en personlig stilguide. Så då sätter vi oss där tillsammans med kunden. Och här har vi garderoben, för det här är ju då egentligen ett vanligt sovrum, eller tänkt som ett sovrum typ. Och det här är klänningar inför kvällen som jag håller på och provar för att se vilka jag ska ha. Så ja, hörni, det är vår lägenhet då, och jag älskar vår lägenhet. Jag tycker den är jättefin och jag är nöjd med hur vi har inrett. Eller jag, Jona har nu inte satt så mycket tid på att inreda, han är nu inte så brydd i den biten. Så länge han tycker nog att det är trevligt och fint, så då är han nöjd. Så ja, hoppas ni tycker om den här videon och gilla, tryck tummen upp i så fall, för då blir jag jätteglad. Har ni frågor, vill ni att jag ska göra någon typ av fortsättningsvideo på det här, typ visa er mer grundligt vad man hittar i vår lägenhet och så vidare, så ja, säg till bara att jag är nog öppen för att visa er mera, så att säga. Att jag tänkte det här blir mer en så här snabb genomgång av lägenheten. Men ja, som sagt, hoppas ni gillade det här, så hörs vi i en senare video.